Om människor ska kunna bo och verka i hela landet så måste tågtrafiken fungera mycket bättre. Man måste kunna lita på att tågen kommer och går i tid. Att man ska kunna sköta ett jobb, komma i tid till jobbet, att man ska kunna hämta och lämna sina barn är en självklarhet. Men det funkar inte om inte tågen kommer och går i tid. Det är bara att konstatera att tågtrafiken i vårt land inte fungerar som den ska. Den kan under vissa tider beskrivas som ett riktigt haveri. Underhåll av det svenska järnvägssystemet är väldigt eftersatt. Sverige har en bottenplats i Europa vad det gäller tåg som inte kommer och går i tid. Det är någonting som pendlare är smärtsamt medvetna om. Vi accepterar inte den svenska bottenplatsen vad gäller punktlighet i Europa. Nu får det räcka. Tågen ska gå i tid. Jag skriver på tåguppropet. Gör det du också.